Vi har en väldigt mäktig bro. Vi har Högkustenbron som är väldigt vacker att passera, särskilt när man är på väg hem till sina hemtrakter. Och den här Högkustenbron, det är en typ av hängbro då, och då har vi pylonerna, det är de här brotornen, har formen som kan beskrivas då med hjälp av en andragradsfunktion där vi har de här tornen, och så sen har vi bärkabeln mellan de här tornen då, som beskrivs på det där sättet, där y-meter är höjden över vattenytan och x-meter det horisontella avståndet till symmetrilinjen genom B. Och i A då ska jag tala om vilket x-värde har punkterna B respektive C. Ja, här då så har vi ska titta på x-värden. Så jag tar först bara och skissar upp den här bron. Den här bilden kommer inte att bli lika mäktig som bron då. Förresten så har de en jättebra restaurang där på norra sidan som är god att det är bra att stanna av där och käka lite grann när man är på väg norr. Så då ska vi se här då. Här har vi den här punkten B och där har vi punkten C där. Och jag skulle tala om x-värdet för punkten B och x-värdet för punkten C. Så den här punkten B, eftersom att jag har mitt utgångsläge från den här punkten B, så i punkten B är x-värdet lika med 0, eftersom det är där jag har valt att sätta min y-axel. Och avståndet mellan de här två tornen, det är 1210 meter, så det är lika långt avstånd från mittpunkten till den vänstra som till den högra. Alltså är det här avståndet 605 meter, 605 meter. Så i punkten C är x-värdet då 605 meter. Och det jag då ska bestämma det i B-uppgiften, det här var A-uppgiften, i B-uppgiften så ska jag bestämma koordinaterna för punkterna A, B och C. Så då introducerar jag punkten A som befinner sig här då. Och på samma sätt som den här punkten befinner sig 605 meter framför punkten B, så befinner sig den här punkten då, den befinner sig 605 meter före den här punkten B. Så där har jag ett minustecken. Så vi kan sätta här då mellan A och B-uppgiften att i punkten A, där är x-värdet lika med minus 605. Däremot så kommer punkten A att ha samma y-värde som den här punkten C. Så det jag gör då är att beräkna y-värdet för den här punkten C. Och då kommer jag att få y-värdet för punkten A på köpet. Så jag sätter ut då y605. Och så sen så ser vi det. Det är 56 plus 0,000344 multiplicerat med 605 i kvadrat. Så där, och om vi räknar det här då så får vi 181,91. 181,91 som är ungefär detsamma som 182 meter. Så vi kan skriva koordinaten, koordinater då, punkten C, inte punkten B utan punkten C har då koordinaten, x-värdet är 605 då, 605, och y-värdet är 182, och punkten A får vi fram då på samma sätt, minus 605, minus 605 och 182 i
iväg. Och så sen punkten B. Där har vi x-koordinaten 0. Oj. 0. Och sedan y-koordinaten då. Då sätter jag x lika med 0. Så försvinner allt det här. Så då har vi y-koordinaten. Den är 56. Sådär. Så där har vi koordinaterna för punkten A, B och C. Inte i bokstavsordning, men ändå.